Då så vi får tack, då kör vi. Spanien är ett land där man dansar tango. Det är det inte, utan det är Spain of Chicory. Och då får vi höra om ytterligare två improvisatörer. Och alla får spela lite improviserat solo, det tycker jag är härligt. Det är lite här på Nåsax och Andreas Andersson. Jag ska bränna igång. Får vi allt vi behöver? Ja. Då kör vi.